Vi kommer sänka ner 3 stycken GoPro här vid bryggorna. För vi gjorde en annan video och då så var den som kommenterade att den ville att vi skulle se vad som finns exakt vid bryggor, vid barplatser. Vi kommer sänka ner dem. Sen kommer vi titta på materialet och sen se vad det är för fiskar som simmar. Så det är väl inte mer att göra än att börja lägga i. Och om ni tycker om sån här video, då måste ni gilla klippet så vi vet att ni gillar det här så vi kan göra fler videor. Sen kan ni även kommentera på förslag vad vi ska lägga i de här kamerorna nästa gång för att se något spännande kanske. Och just den här sjön som vi lägger i dem nu, den heter Soljan och här finns det mycket gös. Jag vet även att det ska finnas mycket vitfiskar, typ mött, löja, sarv, brax och även en hel del abborre. Men simmar det gös precis utanför bryggorna kan man ta kastspö och kasta här innan man åker ut. Det får vi se nu. Eller är det bara små abborrar och små mötter här inne? Detta kommer faktiskt bli riktigt spännande. Och här inne är det för grunt. Här är det nog bara typ 30 cm. Så jag tror att vi måste gå ut så långt som möjligt på bryggan så att det kommer så djupt ner som det går. Här var det inte djupt på denna bryggan. Här var det nog max 1 meter. Men vem vet, de kan ju gå där. Stora gösa kanske. När vi kom hit idag så sänkte vi faktiskt ner en sån här kamera på en pinne för att se om det överhuvudtaget fanns någon fisk här. Och det fanns faktiskt lite små abborrar och lite småmöttar. Och det var just på den här bryggan som jag ska lägga i den här stora ankaret på nu. För det var lite djupare här så här kommer vi garanterat få se någonting. Men vad? Det får alla ni se sen och även vi när vi kollar igenom materialet. Då tar vi och sänker ner. Och här är lite gräs med så jag tror den här spotten är extra het för att få se några grisiga fiskar, mörta, bara gädda, gösa. Nu är alla kameror i vattnet så nu finns det inte mycket mer att göra än att sätta sig och chilla, ta det lugnt en halvtimme. Sen flyttar vi kameran lite så vi får lite andra vinklar, lite andra ställen. Så kör vi på det. Fokusen är bra. Hallå! Får vi se då om vi fått någon 10 kilos gös på kamera här. Ja, det här ska bli spännande alltså. Jag älskar att se på såna här undervattensvideor som man inte har tittat på och se om det är någonting. Sänker vi ner den här. Bubblor. Jag tror det var fisk. Där, direkt. Titta. En liten abborre. Han stod ju där. Och så när vi sänkte ner så blev han så intresserad och undrade vad som hände. Så han åker upp. Det gömde sig på botten. Ja, och så bösade det upp så här lite när vi sänkte ner ankaret här. Kolla, men vad sjukt. Och en till. 2 abborrar. Alltså man tror ju verkligen inte att det är så mycket fisk alltså inne vid en brygga sådär. 3. 4. Det är ett helt stim. Det är ett helt stim med borre. Och vi har tittat i 5 sekunder. Ja men hallå. Detta är lovligt. Det är bara frågan om det kommer 10 kilo. Ja, men jag ville se typ någon stor fisk. Det hade varit helt sjukt. 10 kilos gös. Kolla, han går i gräset där. Kolla, han bara, nu ska jag stå och gömma mig i den här grästussen här. Det är min. Alltså de är ändå ganska kamouflerade mot botten. Väldigt kamouflerade alltså. Där har en söt liten... 2 stycken. Den där simmar ändå ganska nära kameran alltså. Nu tar vi och tittar på nästa kamera och det var den där GoPro vi bara satte på en pinne och knöt fast. Som vi får se om det ens blir någonting vettigt av. Lite orolig på den för jag minns att den så här, den var inte riktigt stilla så här. Vi får se. Gräs. Fint ju. Här, men den åkte så här. Jag minns det, men den nådde typ inte till botten. Men där, titta. Jag ser en stor mussla. Den ligger ju still. Men den ligger inte still. Han blir skrämd. Han är rädd för en GoPro som skruvar lite. Där kommer en till. Han bara, vad är det för någonting där nere? Han kommer tillbaka. Nu är jag nyfiken. Han kommer tillbaka nu. Ja, men jag minns att den låg liksom inte riktigt stilla, men den ser ju bra ändå. Dagens tips, sätt inte ner en GoPro på ett rep och sätt med en brygga för då kommer det snurra så tusan. Men där såg vi också några småabborrar så det verkar bara vara massor av småabborrar som är vid bryggorna. Men vi har en kamera kvar här. Alltså det skulle ju kunna vara typ en gädda eller något som åkte förbi. Ska vi se. Där, direkt småabborrar. Så fort du kommer ner kameran där så bösar upp i vattnet, då kommer småabborrarna och typ äter mat och sånt. Ja. Men det är bara såna här tusenbröd-abborrar liksom. De är stöpta i samma form. Ser du? De är nyfikna. Varför är det bara borrar för? Varför är det mört? Inte superintressant. Det som var vid bryggorna vid en sån här båthamn, det var bara massor med såna småborrar alltså. Tusenbröd-borrar liksom. Ja, ingenting annat. Nu tror vi att de varit i tillräckligt länge, men vi vet ju inte om vi fångat någonting häftigt eller någonting stort. Så
för att vara på den säkra sidan så tänker vi att den sjö på vägen tillbaka som den bro över. Och där vet vi att det går mycket fisk fram och tillbaka. Så vi åker dit och slänger i dem där också när vi ändå håller på med sånt här coolt och ser vad det är för fiskar på botten. Då är vi framme vid bron här och sådana här broar brukar alltid vara bra för att fiskarna åker mellan sjöarna här. Och det är lite strömt och djuphålar så att runt områdena här så är det mycket fisk, det vet vi. Så vi får hoppas att de vill åka fram och tillbaka nu då. Räckat och klart. Så hivar vi ner han. Ja, det är inte så lång lina på den här så får se. Annars får Tobbe hoppa i och hålla linan. Simma över en stund. Det räckte precis. Så här mycket kvar, men jag vet inte vad jag ska binda nu för att lägga något på den här. Hämta en sten eller något. Var liten sten, du får ta en stor sten. Det räcker. Annars är det du som simmar då. Det drar ju här. Så får hoppas det räcker där, annars så kastar jag i Tobbe så får han hämta den. Tar vi den på andra sidan nu då? Yes. Tror att vi behöver 8 kilos anker för att hålla uppe den här GoPron eller? Jag tror det är lite tungt men ska vi se, jag försöker lägga den här i mitten ändå alltså. Där det är djupast, det är ju som en kanal här under. Där får gå. Precis som det kommer någon bil och trasslar in sig i lina med hjulet här, för då blir det kul. Sliter man upp kameran. Nu har det gått ungefär 20 minuter, 30 minuter och det ska bli riktigt intressant att se om vi kan ha fått något större på bild här. Sista upptagningen för dagen. Och nu tycker jag att du klipper tills vi är hemma och reagerar på materialet. Hoppas vi att vi får se en stor gädda. Titta, Direkt. så fort man sänker ner kameran, småbordar, även här. Det är bara vi kommer få småbord-episod här. Är det så? Vad var det? Ett löv? Ett löv kom. Det kunde varit intressant. Jag trodde det var en gris som kom Det var ingen liten borre i alla fall. Där! Där. Det är inga borrar va? Det är mört. Det är mört eller löja. Där, vad är det för någonting? Det där är en mört. Det är en riktig mört. Eller en löja. Nej, det är mört. Där är en till. Ser du? Det här är ju flera mörter. Det är 3, 4. Men det, alltså, de ser ut som typ små regnbågar eller någonting. De har som ett streck i. Ja. Jag tror det är för att solen skiner igenom typ. Det är svårare att känna igen dem i vattnet än vad jag trodde alltså. Ja, faktiskt. På land är det lätt att se vilken art det är, men detta var inte jättelätt. Alltså, Mört igen alltså. så fort man sänker ner en ny GoPro och sen så bara varenda gång alltså, så bara kommer det fiskar. Men nu var det mört istället för småabborre. Här är det bara mört istället. Oh! Det ser ut som ett monster som kom där. Ja. Det var en liten abborre, fast det kom så nära linsen så att den såg stor ut. Fet. Alltså den var ju inte så liten. Nej. Den väger Tjock. typ 1 hektar kanske. Tjock kan vara. Det är inte stor. Det största abborren i denna videon. Ja, det är det. Det var ju större abborrar på detta stället än på förra. Lite fetare abborrar liksom. Inte de här små genomskinliga tusenbröderna utan ändå riktiga abborrar. Ja, där kom det bara en liten för det. Ja. Han visste att vi sa det där. Oh! Där har vi. Äntligen något kul. Första gäddan. En pike. Den kom så nära också. Det är stor ju. Nej, den är... Jag trodde att det var en mört först, men det var gäddhuvudet. Fast alltså den är nog bara 1 kilo. Nej, jag tror det är större. Jag tycker den ser väldigt, Större än 1 kilo eller? tycker den ser väldigt liten ut. Fast så nära kameran är det inte. Så det är inte mer än 2. Nej, okej, mellan 1 och 2 då. Den är fin. Men ändå, det var en gädda. Det var en gädda. Och ni ser när den där gäddan kom så försvann alla småfiskar. Ja. Det är något tydligt vi har sett när vi har reagerat. Det kommer gäddor och då försvinner alla betesfiskar ur bild. De blir rädda. Nu är det helt stendött bara. Inte en... Där var något. De kommer tillbaka nu. Där kom det. Nu kommer de igen. En liten mött. Ja. Här var ändå lite mer... här var ändå lite mer spännande. Inte bara de här små abborrarna utan lite mört, lite gäddor, abborrar. Lite större fiskar. Hela möttstimmet där. Det går bra mycket med mört där. Där kommer En till! Undrar om det är samma. Fast det behöver ju inte vara samma. Han kom inte riktigt i bilden där. Fast man ser ju att det är en gädda liksom. Jag tror nog att det var samma. Men det är inte säkert, inte säkert. Det är inte säkert. Men det är ju mött som är precis bakom. De vet inte att han bara kan vända runt och bara smälla dem. Alltså det är ju coola bilder. Ja, kolla.
Alltså det var väldigt klart i vattnet och du får ju verkligen, alltså du ser verkligen hur fiskarna simmar och hur mycket fisk som verkligen kommer fram och tillbaka hela tiden. Liksom flyttar sig hela tiden, inte bara stå så här utan de rör sig liksom konstant bara runt. Oj. Undrar om det är så, vilken bild alltså, den kom precis framför. Man ser att det grumlar upp där, tänker jag, vad är det här? Alltså den är ju typ... Ja, det måste vara så här nära, alltså några centimeter. Max 5 centimeter alltså. Är det samma tror du? Det är inte säkert att det är samma. Nej, det kan vara flera. Nej, det är inte samma för den där har liksom lite skadad bakfena ser du. Ja. Det hade inte den förra. Chilla lite vid kameran. Gäddor är så himla... De är liksom, simmar inte runt så här som abborre utan de är så här lugna typ. Nu bara står han där. Ja. Hur länge har han stått där? Typ 10 minuter nu. Han står ju fortfarande där, ser du? Där försvann han. Ja, fast jag tror han stod kvar där. Det var att han, Men att han är ovanför kameran. Ja. Stor mört! Det var ju det största mött. PB-mött. 2 pivmötter. En abborre och en mört. Samtidigt så bara... Tjena. Och det är abborren som är kvar och nyfiken. Mörten med. Vad kul, de rör sig likadant. Ja, de där GoPro har jag märkt att de kan vara typ i 1,5 timme i vattnet. Sen dör de. Så nu är det dags för nästa kamera. Näckrosor fram. Jag tänker lite bra med näckrosor framför för då gör man med liksom kameran. Ja, lite. det var exakt det du tänkte när du sänkte ner den. Ja. Det visste du. Du ser, här vid näckrosen, det är mycket småfisk som går runt och stryker under där. Näckrosen är ett jättebra ställe för dem att gömma sig på. Fan. Där! Nu har vi Vad var det? en brax. Är det brax? Ja. En ensam brax, den var ju stor ju. Jag tror... Och en abborre. Polan. Där, där ser du en brax som går och äter på botten. Med sin sugmun bara. Kolla! Ser du? Han går och sumpar med käften så här, man ser den liksom. Ser du? Kul att se på film sådär. Nu kom hela braxteamet här. De går och äter där, de betar ju på fält. De går och betar så här som kossor liksom. Eller grisar. Kolla! Vad coolt! 2 stycken. Ja. De där är ju fina. Kolla käften så på munnen dem. bara. Du, det där är ju stora fiskar. 2 kilo kanske. Ja. Vad coolt, det där var riktigt coolt. Förväntar ju sig inte att man ska få med alltså, särskilt mycket stora fiskar sådär när man bara sänker ner ett ankare. Detta tyckte jag var himla coolt och se hur mycket betesfisk och sånt det var på sista här. Första var ju bara borrar då, under bryggan. Men sen där... Sen började det komma gäddor och stora braxar som gick och betade så här på botten. Och sjukt mycket mört och abborre. Alltså det är riktigt intressant sånt här. Förra gången så skrev ni att vi skulle sänka ner en vanlig brygga, så det gjorde vi. Vad vill ni se denna gången? Vad ska vi sänka ner de där GoProsarna härnäst? Skriv i kommentarerna, se till att gilla filmen om vi ska göra mer sådana här reaktionssänka ner GoPro-videor. Och prenumerera för oss på Instagram, länkar finns i beskrivningen. Ha det bra allihopa! Tjabba!